lever under ett ständigt hot av inkräktare. Du ser dem inte för de är ytterst små. Mikroorganismer som fyller luften du andas och vattnet du dricker. Bakterier, virus och parasiter. Ofta är de ofarliga, men vissa vill bara en sak, att infektera din kropp. Och inkräktarna har utvecklat många framgångsrika metoder för att lura ditt försvar. Men forskare kämpar för att kunna skydda dig. Med den senaste DNA-tekniken, de mest avancerade mikroskopen och de snabbaste superdatorerna vill forskare i Sverige stoppa de sjukdomsframkallande mikroorganismer som hotar dig. Vi börjar med att se hur de ska bekämpa bakterierna. Här på Karolinska institutet forskar Birgitta Enriques Normark på en mystisk bakterie, pneumokocker. Många vanliga bakterier lever helt fredligt in i våra kroppar, medan andra kan orsaka sjukdomar. Vi studerar då bakteriens egenskaper som kan påverka att det kan orsaka sjukdom. Och det kan man göra till exempel genom att titta på andra olika cellodlingsmodeller. Man kan titta på arvsmassan genom att det man så kallar för sekvensering. Men sen kan man också använda mikroskopi till exempel och se på olika ytstrukturer som finns på bakterierna. Och det är just när Birgittas team studerar pneumokockernas yta som gör ett stort genombrott. För de här bakterierna är speciella. De kan först finnas i helt ofarliga varianter i vår kropp. De sprids genom nysningar eller nära kontakt mellan människor. Men sen kan bakterien plötsligt förändras och orsaka både lunginflammation och hjärnhinneinflammation. Något har då hänt med bakterien och Birgittas team gör en överraskande upptäckt. Ja, här kan ni se strukturerna på ytan. Här har ni pneumokocken och sen har ni de här ytstrukturerna, pilusarna, som sticker ut från ytan från bakterien. De hittar att den farliga varianten av bakterien utvecklat pilus, hårliknande utskott på ytan. Vi tyckte det var väldigt spännande när vi hittade de här piluserna på ytan av de här bakterierna. De syntes väldigt tydligt med elektronmikroskopin och ingen hade hittat de här tidigare. Och vi ville förstås förstå vad är det för roll som de här spelar vad det gäller när bakterien ska orsaka sjukdom. Hallå! So it's the project for Jan Willem and now we made these mutants in the 19Fs. De har nu efter flera års forskning börjat inse hur viktig pilusen är. Och då har vi funnit att de spelar roll för dels hur bakterierna kan påverka utveckling av lunginflammation, men också hur bakterierna kan gå igenom blod-hjärnbarriären och orsaka hjärnhinneinflammation. Deras senaste upptäckt gäller hur bakterien tar sig in i hjärnan. Hjärnan skyddas egentligen av en barriär mot bakterier. Men de farliga bakteriernas pilus söker upp receptorer på barriärens yta som hjälper bakterierna in i hjärnan, där de orsakar hjärnhinneinflammation som kan leda till döden. Men med den nya kunskapen hoppas Birgitta kunna förhindra det här. Genom att blockera de här receptorerna som vi har identifierat så kan vi alltså hindra bakterierna från att penetrera blod-hjärnbarriären och komma in i hjärnan och orsaka hjärnhinneinflammation. Så det är som en ny behandlingsmetod. Birgittas upptäckt av pilus är ett av många nya fynd av hur bakterier lurar vår kropp. Det finns bakterier som till och med kan bosätta sig inne i vårt immunförsvar, alltså hemma hos själva fienden. Här på Biomedicinskt centrum vid Lunds universitet vill forskare lösa gåtan med en av de allra slugaste bakterierna. William Agase är expert på dina immunceller, kroppens hjältar som skyddar dig.
Och Fredrik Karlsson specialiserar sig på motståndaren, de kluriga mykobakterierna som varje år dödar 1,5 miljoner människor i sjukdomen tuberkulos. Det som skiljer mykobakterier från många andra bakterier som orsakar sjukdom är att de lever inne i en typ av immuncell vars normala jobb det är att slå ihjäl bakterier som kommer in i vår kropp. How it does that, we're not clear about. We believe that it's able to manipulate our immune system or change our immune cells so that they don't function in the proper way. Tuberkulos är en allvarlig sjukdom som framförallt drabbar lungorna. När en person med smittsam tuberkulos hostar sprids små droppar med bakterierna som du riskerar att andas in. När mykobakterien kommer in i din kropp möter den ditt medfödda immunförsvar som består av vita blodkroppar som äter upp bakterier. Men mykobakterien tar sig förbi försvaret och ställs därefter inför din andra försvarsmur, det adaptiva immunförsvaret. Det består av immunceller som lär sig hur bakterien är uppbyggd och skapar ett specialdesignat motstånd. Det tar död på de flesta bakterier. Men mykobakterien undkommer också det här och bosätter sig helt fräckt inuti en typ av immunceller som kallas makrofager. And I think we're still trying to work out what the cellular molecular mechanisms are of how the mycobacterium is able to survive in the host when there's an immune system present. Hi Julia. How's it going? Good. Have a look at that. Ah. So you have the macrophage. Yes. Bacteria in green. Mm. That's a really nice picture. Någon fråga vi ställer är exakt i vilka immunceller är det faktiskt de lever i? Och hur manipuleras de cellernas normala funktion av mykobakterier? Det här är ett mysterium som forskarna har försökt förstå mycket länge. Tidigare forskade man ofta på bakterier i provrör, men forskarteamet i Lund använder ny teknik för att studera bakterierna inne i levande organismer. And one of the key techniques we use is called flow cytometry. And this allows us to look at the immune cells and the types of immune cells that are around the bacteria or that are engulfing the bacteria. Det är en teknik som tillåter att vi med mycket hög upplösning faktiskt kan säga exakt i vilka celler bakterierna befinner sig. Tekniken ger nya svar och ett av dem är extra oväntat. Well, one of the surprising findings we had was that we were expecting the bacteria to infect a certain type of cell called a macrophage, based on previous literature and our previous knowledge. But what we found was the bacteria could infect multiple types of immune cells, not just these macrophages. Bakterierna bosätter sig alltså i helt andra immunceller än man tidigare trott. Celler som ingen tidigare studerat i samband med tuberkulos. Och det här är oerhört spännande. Då blir det ju av intresse att förstå exakt vilka typer av celler det här är. Förstå hur de bidrar till infektionen. Och det här är ju helt outforskat. I Lund är forskarna nu i full gång med att studera de nya immuncellerna. De hoppas få en bättre bild av hur den luriga mykobakterien infekterar kroppen. Och med den kunskapen vill de bekämpa tuberkulos. Förutom bakterier finns det andra listiga inkräktare som kan infektera din kropp. Förkylning, vinterkräksjuka och influensa är alla exempel på virus. Uppsala universitet hittar vi Peter Kasson vars forskning fokuserar på influensavirus. My research is all about understanding how viruses get into cells, especially influenza virus, but what can we learn both about influenza and that's more general. To understand this fundamental process,
and to be able to use it to try to prevent viral infection. Virus är pyttesmå, bara en hundradel av bakteriers storlek och inte ens en egen livsform. Därför använder de våra celler för att föröka sig. De tar sig in genom cellens väggar, membranet, och släpper in sitt eget DNA som sedan använder cellens maskineri för att tillverka nya viruspartiklar. Men det här vill Peter sätta stopp för redan när viruset försöker ta sig in i cellen. This is when the viral membrane is just opening to let the genome out and into the cell. So this is the moment we've been waiting for. This is what we're most interested in because we want to understand what has to happen to let this occur. Peters team gör olika experiment med viruset och studerar förloppet i ett fluorescensmikroskop. Varje prick på skärmen är ett virus och när viruset tar sig in i en cell, då händer det något. So we can see when the virus releases its genome into its target because the fluorescent spot gets brighter. If we take a virus that has a slightly different protein, we know, does it take a little longer? Is it faster? Do not all the viruses work as well? And so we can monitor this one virus at a time. Informationen från experimentet använder Peter för nästa steg i sin forskning. Hans specialintresse är avancerade datorsimuleringar där han bygger upp viruset atom för atom. Simuleringen ger sedan ny kunskap om infektionen. What we can learn from them are the details of how the virus interacts with the cell membrane and what are the changes that could either permit the virus to enter or stop it from entering. Men smakar det, så kostar det. Det är lång programmeringstid bakom varje simulering och sen en lång väntan, trots att beräkningarna görs i kraftfulla superdatorer. So this simulation runs for quite a long time and it looks like it will finish half a year from now. So these simulations are very large and take quite a while. Men det kan vara en lönsam väntan. Målet är att upptäcka virusets väg in i våra celler och därmed ett slut för influensan. Men din kropp utsätts också för andra sorters påhittiga mikroorganismer, parasiter. De kan finnas i maten du äter eller vattnet du dricker. En parasit bor, tar näring och skadar sin värld. Amöbor, springmask och loppor är parasiter. Men en av de mest dödliga sprids genom myggor, malariaparasiten. Malaria dödar mer än 400 000 människor varje år. Här på ett labb utanför Cambridge i England hittar vi en forskare som vill ändra på det. Hans namn är Oliver Bilker. So these are our malaria mosquitoes. They are very hungry, and you can tell because they will be moving towards my hand. We can put our hand in, but we've got to be quick so that we don't get bitten. We want to gain a really deep understanding of the biology of the parasite. We want to understand how it causes disease, how it evades the immune system, how it can develop inside a mosquito, and how it can be passed on to the next person. Malaria-parasiten
har en unik förmåga att leva i både myggor och människor. För parasiten förändrar sig beroende på var den befinner sig, i myggans saliv eller i våra röda blodkroppar. Svaret på hur det går till finns i parasitens gen, men malariaparasiten är besvärlig att forska på. What is hard is to find functions for genes. We can read the genome and find the genes, but since the parasite is so different from any organism we understand well, we cannot predict what all the genes are doing. Malariaparasiten har länge jäckat forskarna. Här ser man parasiterna lysa grönt inne i myggans kropp. Wow, that is a really heavy infection. Are they all like this? Yeah, a lot of them are. Men nu har Olivers team lyckats komma på en lösning med streckkoder på parasitens gener som avslöjar genernas aktivitet. In a single big experiment that we call a genetic screen, we can now get a very complete picture of an aspect of the parasite's biology. Med den nya tekniken gjorde de snart ett genombrott rörande parasitens så kallade essentiella gener, vilket är de gener som är oumbärliga för parasitens överlevnad. We were very surprised to discover that there are very many essential genes in the malaria parasite's genome. The genome is highly optimized, like a Formula One engine. You cannot take anything away without it breaking. It means there are many, many targets for drugs to be developed. Det här är bara det första av många genombrott som är att vänta när generna nu kartläggs. Men framöver kommer Olivers upptäckter att göras i Umeå, för myggorna är på väg att flytta norröver. We will have to move our mosquitoes and we will ship them up to Umeå as eggs in the post, and we will have to move the content of three very big freezers on dry ice in many individual shipments also to Sweden. So this is now going to Umeå. Men det är minst sagt en komplicerad flytt. How is it organized? The move? Yeah. Oh, I wish I knew. it is a bit messy. Men när myggorna väl är på plats i Umeå kommer Bilkers team kunna utöka sin forskning om malariaparasitens gåtfulla gener. Målet är att en dag helt kunna sätta stopp för den dödliga sjukdomen. För när forskare väl hittat en mikroorganisms svagheter kan de utnyttja dem för att utveckla nya botemedel. Ofta är målet ett nytt så kallat vaccin. Här på Göteborgs universitet forskar Nils Lycke och hans team just på vacciner. Så ett vaccin är någonting som man har hittat på och lärt sig att använda som en folkhälsoinsats. Så det är egentligen den största folkhälsoinsats som man kan göra. Och all medicinsk forskning så är vacciner det absolut största framsteget. Varje art av mikroorganismer skiljer sig åt. I ett vaccin använder man just det som är unikt för organismen. När vårt immunförsvar möter ämnet så skapar immunförsvaret ett specialdesignat skydd. Om vi sedan stöter på de riktiga sjukdomsframkallande mikroorganismerna, då har vi redan ett fungerande försvar som håller oss friska. Och det innebär att stora befolkningsgrupper kan få ett skydd emot en infektion och man kan till och med utrota infektion. Men idag tar man oftast vacciner med sprutor, vilket kräver mycket logistik med frakt, kylning och medicinskt utbildad personal.
En mycket enklare lösning vore om man kunde ta vaccin som nässpray eller dricka vaccinen som vanlig medicin. Då skulle också skyddet bli bättre på just den del av kroppen som först möter sjukdomen. Ett lokalt immunsvar är faktiskt det viktigaste skyddet. Och för att uppnå det måste man ha ett lokalt vaccin. Problemet är att immunförsvaret i näs och mage inte reagerar tillräckligt på vanligt vaccin. Det behövs något som gör vaccinet kraftfullare. En immunförstärkare. Okay, what we see in the screen is the whole vaccine that we are using. Det röda är den unika delen från viruset som man ska skydda sig mot. Men det blå är immunförstärkaren, en molekyl som man tagit från kolerabakterien och som immunförsvaret reagerar kraftigt emot. Men för att få ännu mer effekt har Nils team också utvecklat en specialdesignad nanopartikel som bär med sig vaccinet in i kroppen. Okay, so this is a nanoparticle. It's basically a sphere made of fat with a hole inside. Vaccinet fäster på partikeln som uppfattas som främmande av kroppen och får immunförsvaret att reagera extra kraftfullt. Och på det sättet så kan man använda sig av det här och lura kroppen till att reagera mycket kraftigare om man paketerar saker i en partikel. Och kombinationen med nanopartikeln och immunförstärkaren har vi experiment med influensavaccinet redan visat sig mycket framgångsrikt. You have like ordinary vaccines that you can see these dark spots that are the killer cells that can kill the viruses and also infected cells. And then this is our new vaccine, so you can see so many of them over here that can kill so many viruses and also the infected cells. Deras nya sätt att paketera vaccinet kommer att kunna användas mot många olika sjukdomar. Förhoppningen är att göra vaccineringar mycket enklare och att kunna stoppa sjukdomarna innan de ens brutit ut. Forskningen för att slå ut infektioner går ständigt framåt. När forskarna lär sig allt mer om mikroorganismerna avslöjar forskarna deras svagheter och finner nya mål för vaccinen. Så även om du idag lever under ett ständigt hot från mikroorganismer som vill överlista ditt immunförsvar så blir hoten allt färre tack vare forskning och de nya vaccinerna. Bakterier, virus och parasiter kommer alltid att vara en del av vår värld. Men sjukdomarna de orsakar i våra kroppar, de kan ändå vara ett minne blott.